Tjenere! Martin, Fiskmanns Adventures. Velkommen til en, hva som ser ut til å bli en ganske stillsam kveld i midten av augusti. Kanskje det blir litt regn. Men det er ganske fint ute, det er skjønt veder. Og neste vecka så börjar bockjakten. Og eftersom den er helig så tenker jeg ikke ge meg ut og störa någonting då. Jeg passer på den här helgen. Det är runt 18-19 grader varmt. Klockan är strax efter 7. Det blir trevligt. Häng på. Jag skulle gå ner och titta på det här fältet. Det ser ut att vara rätt bra för att slå upp ett tält. Vi går ner och kikar. Enligt radarn så har regnet tilltagit en hel del som inkommande. Och det verkar komma rakt ifrån där. Ifrån sydväst. Frågan om man ska sätta upp någonstans längs den här skogsremsan. Jag har ungefär en timme på mig bara.
Här har vi Nature Hike Cloud Up 2. För två personer. Tältbågen och tältpinnarna är i aluminium. Yttertältet är 20D nylon med 4000 mm vattenpelare. Stormlinorna är väldigt praktiska. Och yttertältet fäster man även i innertältet. Så att det kommer ut lite mer. Den här mattan följer med. Gratis när man köper tältet. Här på baksidan finns det lite ventilation och ytterligare stormlinor. Och yttertältet klipper du bara i. Och det går också att sätta upp yttertältet endast. Eftersom mattan i sig också har såna här clips. Tältpinnarna är i sån här Y-form. Som gör att de sitter väldigt stabilt. Även om de är väldigt, väldigt lätta. Insidan i tältet är ungefär 120 cm bred, om jag minns rätt. Hängare för lampa. Och jag vet inte om det syns, en ficka här uppe för att lägga grejer. Tältet med mattan väger ungefär 1,8 kilo bara. Klockan är nu ungefär 8:55. Så om mindre än en halvtimme går solen officiellt ner. Det är redan lite mörkare nu. Och molnen börjar rulla in sakta. Härlig position det här ändå, att jag kan verkligen se det komma rakt emot mig. Och det ser ut att vara rejält med regn. Jag hoppas på något sätt att det håller i sig, för att det hade varit härligt med en riktig störtskur. Det är så mysigt när regnet bara darrar på tältduken. Ja, darrar kommer inte göra om det är en störtskur, men ni förstår vad jag menar. Och som det ser ut så kommer faktiskt regnet att vara här om en kvart 20 minuter också. Så ta mig lite kaffe. Och sen måste jag göra mat. Även om det går att göra mat i absiden, så skulle jag gärna undvika det i största möjliga mån. Skulle vara skönt att ha det avklarat. Rätt mycket knott i luften också. De försvinner väl snart när regnet börjar komma in och det börjar blåsa lite mer. Har en fin plats där. Klockan är nästan 9 nu.
Och det började regna lite grann för ungefär 5 minuter sedan. Men det kommer mer. Det ser ut att komma mycket mer. Inte mig emot. Däremot så var jag tvungen att retirera in i tältet. Och jag hann precis bli klar med middagen. Så jag hann packa tillbaka köket och allting innan jag var tvungen att ta mig in. Så när det väl har svalnat kan jag äta middagen. Fortfarande så är den ju väldigt varm. Men det blir Tactical Food Packs bovetegryta med kalkon. Doftar det väldigt gott. Men det tar ett tag innan den är sval nog att käka. Men det går in på mig. Jag har med mig chips och lite grejer. Och jag har lite kaffe kvar. Så mysig kväll. Det är ett härligt ljud, är det inte? Nu ser ni också hur stor absiden är i Cloud of 2. Den är ju inte enorm, men det får utan problem plats en ryggsäck i alla fall. Om man inte får plats med den i tältet. Här syns det också inifrån hur krokarna sitter på tältbågarna. Och det går som sagt att sätta upp yttertältet först och förankra det i mattan. Och så kan man sätta upp innertältet genom att kroka i de här krokarna inifrån. Men det är ganska bökigt. Men det går. Man kan ju ha det sämre, om man säger så. Det här kommer pågå ett tag. Det här är bara början av det. Bara ligga och njuta.
Klockan har ganska precis slagit 11 nu. Och det slutade regna för en 5-10 minuter sedan. Så det har dragit förbi. Så det ska bli en fin natt, som det verkar. Helt utan innebörd. Så jag tänkte nog ta och knyta mig strax. Få lite sömn. Äta lite chips först kanske. Men Natti. God morgon. Jag har sovit riktigt bra i natt faktiskt. Det var riktigt skönt. Det kommer lite mer regn nu under morgonen och det blir lite blåsigare. Men det var det först nu under morgonen tror jag. Däremot så har jag sovit mycket längre än vad jag trodde jag skulle sova. Så ärligt talat så funderar jag på att strunta i frukosten och bara packa ihop. Hem och käka lunch istället. Då får jag se till att packa ihop tältet sen snabbt om det fortsätter regna. Det blir en liten utmaning. Det blir kul. Så skönt här inne att man inte riktigt vill ta sig härifrån heller. När man ger sig ut i rusket kan man väl ta lite av det kalla kaffet sen igår kanske. Inte för att kallt kaffe är gott. Utan bara för att det är kaffe. Det blir riktigt skönt förresten när solen kommer fram och ligger på. Det blir en sån enorm temperaturskillnad här inne på en gång. Försiktigt som inte spiller. Kaffe. Det är bra takhöjd i den här Cloud of 2. Är det, måste jag säga. Men taket blir ju ganska samtidigt smalt. Eftersom det påbörjas en sån här nästan som en åsryggs sluttning redan från golvet. Så man får sitta mitt i om man ska sitta. Men torrt håller det. Inte en droppe regn har läckt. Vilket det ska. Det ska ju vara vattentätt vid den här prisklassen, även om det är ett budgettält om man jämför med dyra märken. Ni är kondens heller på insidan som det verkar. Härligt. Fel av mig. Det är en del kondens på insidan. Men eftersom det faktiskt regnar och blåser nu så tänkte jag försöka att ta ner innertältet först. Så då kommer jag ta de här klipsen från insidan och arbeta med bakåt så att innertältet ligger ner innan jag börjar med stormlinorna och sådana saker.
lite pilligt. Det är lite tajt här uppe. Mycket smidigare än vad jag trodde att det skulle göra. Så nu sitter vi bara under yttertältet. Det här går ju givetvis att använda som en tarp om man vill. När det inte är mygg eller så. Då finns det ju faktiskt lite mer plats här under. Och här kan ni se också hur man klipper fast yttertältet i innertältet här på sidan. Där stormlinan dras ut sen. Den ska bort. Då är det dags att ge sig ut. Kommer nog lite mer regn rakt emot mig just nu, så jag får skynda mig. Varför sitter jag kvar? Jag måste skynda mig. Så där. Nu var kampen ihoppackad. Det enda som syns att det var någonting här är lite torrt gräs. Lämna inget skräp. Ta hand om naturen så tar naturen hand om er. Bete er inte som arslen. Tack för att ni är inne på. Vi ses!